då har vi gjort ett nedslag här hos Henkel och Company. Och vi ska prata om Mionetto. Ja, Mionetto är våran prosecco som självklart kommer från Italien. Och vi är här och pushar för våra olika varianter. Och man säger att det här är en ny trend som kommer i Sverige. Stämmer det? Det är en trend som pågår kan man säga. Och prosecco har ökat sin försäljning i Sverige. Dubblat den flera år i rad. Det går oerhört bra och konsumenterna gillar verkligen prosecco-stilen. Så vad är skillnaden mellan en cava och en prosecco? En cava jäser man en andra gång i flaskan och den får jästiga, brödiga toner. Medan prosecco jäser på ståltanken andra gång och får en mycket fruktigare, friskare stil. Och det är helt uppenbart att konsumenterna älskar det här. Och vad passar det till för mat då? Jag tycker det här är en mingeldryck som man kan mingla på, ha som fördrink. Men man kan också servera den till enklare tilltugg och någon förrätt, kanske skaldjur. Och det vi har framför oss här, vad är det för någonting? Det här är vår senaste lansering som vi har nu i beställningssortimentet. Det är Mionetto DOCG och det är den högsta kvalitetsgraden då ifrån prosecco. Ska vi prova? Gärna. Ja. Väldigt frisk och fruktig. Den är väldigt frisk och fruktig och har toner av citrus och lite aprikostoner också. Väldigt god. Jättegod. Tack så hemskt mycket. Tack.